Hej, jag heter Alexander Saarinen. Jag har två bröder, de heter Adam och Oskar. Själv gillar jag att kolla på kusten. Bara låta solen blåsa i ansiktet. Det är vad jag gillar. Mina bröder är lite speciella. En av dem har blivit ett troll. Och den andra är Jedi. Från Star Wars.